begrep ju med en gång att det var mördaren. Antagligen ett par timmar efter dödens inträde. Ett par timmar? Du skämtar. Jag skämtar aldrig den här tiden på dygnet. De låg inte alls så här när dögrevarna hit om eftermiddags. Nu är det ett jättestort hål i mitten. Inte för att vara det. Vad rör det sig om? Conny! Conny, in drömmen, kom hit! Jag begriper inte ett skvatt. Ja, precis. Ni hyste gammalt groll till Arne. Ni hade grelat med honom tidigare på dagen. Ni var berusade. Ni har inte tillstymmelsen till alibi. Ni hade bevisligen varit på mordplatsen en stund efter dådet. Det räcker er lugn. Ja, du skall er. Vill du ha sanning så ska du få det. För om jag är en försingerska så är du, Tekla, mot andra en mörderska. Hur vet ni att han blev mördad? Kors, det snackar ju alla om efter julottan i morse, vet jag. Du har inte gift om dig. Är det inte svårt för en präst att leva ogift? Och det är inte synd om lilla Lotta att springa omkring ensam utan mamma. Den här miljön. Någon anhållen? Naturligtvis inte. Är jag anhållen? Nej. Förstår jag inte ni ska kunna hindra att vi flyttar oss som fria medborgare. Ja, det är klart man ska hjälpa de snälla och duktiga poliskonstaplarna. Det är helt enkelt en skyldighet emot staten som tar så hemskt väl hand om oss. Och ger oss folkpensioner och mediciner och enhetsskolor och sånt. Varför ser du på mig sådär? Varför? Varför? Nej, ytlig, bortskämd, ganska slarvig. Men hon är absolut inte dum. Hon skaffar sig vanligen vad hon vill ha. Jag skulle kunna berätta en och annan historia jag också, som kanske till och med skulle intressera polisen. Det finns saker och ting som man föredrar att behålla för sig själv, inte sant? Vem ska du möta på kyrkogården? Kors, i all sin tid så mycket folk. Har alla de här kommit bara för att träffa Barbara? Men det är sant, du mördade honom. Hon mördade honom faktiskt. Jag ska min själ hitta på någon utväg och bli av med det. Men nu har jag fått nog, förstår du? Nog! Jag är utklädd på alltsammans. Sluta upp och stirra på mig på det här idiotiska sättet. Ge dig därifrån. Annars vet jag inte vad jag tar mig till. Du, din satan!